och välkomna tillbaka till Annikas uppväxt. Här ligger Annika och sover hemma hos två män som hon inte kände igår. Och vissa kanske skulle säga att det inte var så smart att gå hem till dem. Men det är ju så här att de är smarta och vet att så bara för att en tjej går hem till en så betyder det inte att man har rätt att göra vad som helst. Och Annika har sovit här ensam i den här sängen i natt. Jag vet inte 17 vad Filip här har gjort. Men Jenny är fortfarande kvar. Kolla vad snygg hon är. Alltså jag fattar inte. Hon har så jättespeciella ögon. Det är kanske bara jag som tycker. Men så är det. Nu ska vi se vad Annika vill göra idag. Hon kommer ju vilja gå på toaletten när hon vaknar. Och ta ett bad tror jag. Take bath. Så. Nu är hon så där ledsen igen som ville ha en drink, men det kan ju inte riktigt hjälpas, eller? Ja. Det finns ju en bar här i Theons rum. Jag kommer aldrig ihåg vad någon heter. Men shit vad ledsen hon ska vara då. Annikas liv är ju inte så speciellt jättebra just nu, så att det är väl därför hon är ledsen. Så, men om vi tar ett bubbelbad så blir ju alla på bra humör efter det, eller hur? Vi kan ju beundra den vackra solskenet som skiner in genom fönstret medan Annika sover till klockan 2 på eftermiddagen. Titta, där går Vidde ut. Vidde går förbi utanför, jag måste kolla. Hon börjar visa att det kommer en till bebis, tror jag. I think. Anyways. Jag tror inte Annika bryr sig faktiskt. Däremot så har jag tänkt att Annika tänker inte bli tillsammans med någon av de här snubbarna. Även om hon kanske, hon är ju kompis med Filip nu, så hon kommer kanske se honom igen eller så någon gång. Hon behöver ju hitta någon annanstans att sova nästa natt. Och då tänkte jag så här, att man går och kollar vad hon har för relation till folk. Shit, vad lång tid det tog innan den ploppade upp. Det är ju så att jag håller på att rendera en video i bakgrunden, men den ska vara färdig om 5 minuter ungefär. Så att, ja. Då är hon, kan vi säga att vi är kompis med Philip Caldwell här. Sen får man scrolla väldigt långt ner bland folk vi har träffat på sista tiden. Fint namn. Inte vän med Carol alls. Vi kommer ända ner till Faith. Faith är den senaste personen. Jag tror att de här är sorterade efter den man sist hade liksom samröre med, att man pratade med eller så. Så att Faith är den senaste personen som vi är vän, eller som Annika ser som sin vän, som hon pratade med. Så jag tror att jag kommer inte ihåg om Annika vet var Faith bor. Men det borde hon veta, för att Faith är ju en spök nu och hon har ju pratat med henne och sådär. Så jag tror att vi inte behöver slumpa ut, vi kan bara åka hem till henne. Nu har Annika äntligen sovit färdigt 3:30 på kvällen, på eftermiddagen. Ja, det är ju tur att det är dag i alla fall. Och hon behöver verkligen det där badet. Men sen tänker hon bara smita härifrån. Jag vet inte vad de andra håller på med. Ja, de sitter och tittar på TV. Det är väl det de gör hela tiden, typ. Alltså, var han så här blå? Jag tycker han har blivit blåare. Är det bara jag? Jag vet inte. I don't know. Vad tänker du göra, Theon? Ja, han tänker gå till kylen och skaffa sig någonting, såklart. Hur kom vi fram till egentligen här på den här... Här står det att hon har 378 simoleons. Ja, det kanske hon har. Men det kostar att åka hem till Faith. 10 simoleons. Här är någon som har haft ett hår på huvudet förr i världen. Res. Det är Res. Det är före detta fosterbrorsan. Men det ser inte Annika, för hon är här inne och badar. Och blir på lite bättre humör, tror jag. Och sen hoppas hon nog att Faith har mat hemma hos sig. Vilket hon borde ha. Äntligen klar med badet. Här bor ju Faith som bekant. Nu är hon ju inte hemma, men det vet ju inte Annika.
Så vi åker dit. Ja, och så står förstås alla församlade ute på gatan som vanligt. Faith bestämde sig tydligen för att komma hem då precis. Här är hon. Vad länge sedan vi såg henne. Alltså, jag tycker att hon ser inte lika glad ut som förr i världen. Försäk kanske inte hon var så munter, jag kommer inte ihåg. Jag minns inte riktigt. Här har vi i alla fall... var är mina... Där. Nia spök. Så att hon var. Och här har vi Riverspök. Vi lär ju hälsa på lilla River. Cheerful introduction. Just det. Förra avsnittet så nämnde jag att Annika var 16 år gammal. Och jag hade väldigt bra logik bakom det faktiskt. Så här är det. Att det är 13 dagar här som man är tonåring. Och jag tänker mig att ja, men det blir ungefär 14 ifall man tar det liksom helt jämnt. Och jag tänker mig att man blir tonåring när man fyller 13. Och sen så kanske man slutar vara tonåring när man fyller 20. Och det betyder att det är 2 simdagar på varje år. Och förra avsnittet så hade hon 8 dagar kvar till att skulle bli 20 då. Vilket betyder att hon var 16 och nu är hon 16 och ett halvt. Okej. Men man kan inte hålla på och räkna så hela tiden för att det blir ju helt tokigt. Alltså då skulle man ju ha födelsedag varannan dag och ja. Så att man får ju bara tänka på åldern då och då ibland. Sådär. Det är första gången som vi hälsar på Riverspök. Jag tror vet inte om vi någonsin har sett den här pojken förut. Men det är nephew. Vi kan ju prata flash crazy eyes. Okej, Annika är ju på bra humör i alla fall. Förutom att hon är hungrig. Men vill jag ju fråga... Knock on door. Ja, just det måste vi göra. Vi måste ju fråga Faith också. Ifall vi får sova över. Men hallå, jag fick en grind rakt igenom mig. Så, seriöst, det här spelet ibland. Alltså... Jag tror ju inte att Faith skulle säga nej till att sova över här. Nu fick jag en grind rakt genom tutten igen. Inte skönt. Kan vi gå in så vi slipper stå här? Ah. Sånt här borde jag ju ignorera, men det är lite svårt. Tycker jag. Knack, knack. Alltså det här huset. Var det här vi hängde upp? Jag har för mig att vi hängde upp en någon liten tavla här borta. Jajamän. Det kan man titta på. Det är när Faith gifte sig med hennes man. Faith verkar glad i alla fall. Vem var det med Corey tror jag? Corey och Faith för alltid. Jajamän. Vem är det här då? Case-spöket. Men stängde hon dörren precis. Make flirtatious joke. Ja, alltså jag tror Annika har lagt sig till med det här sättet att vara. Men hon menar inte så mycket med det. Jag tror hon bara har tänkt att man får nog mycket fördelar. Man är lite flörtig. Sådär. Fast just här behöver hon inte vara det, men... Vem är hon släkt med den här? Nope. Så hon kanske tänker att den här familjens spök, de har ju mycket pengar. Lie about career. Ja, varför ska man vara ärlig för? Jag är en stor skådespelerska, förstår du? Faith bara, ja, okej. Med fart och fläkt och jag kör motorcykel och jag tjänar grymt mycket pengar. Hon bara, okej. Okay. Sen pratar hon om sopor av någon anledning. Compliment art. Ja, men har ni något käk eller? Man kan inte bara ta mat från folk som de sitter och äter. Det var ju tråkigt. Oh, det står ju mat här. Grab a serving. Oh, är det här självaste Corey, tror jag? Jajamän. Jag är ganska säker. Men var tog han vägen? Ja, han satte sig här och kissa. Corey. Va, har hon inte träffat honom förut? Mm.
Alltså det här huset är rätt fint. Alltså jag har inte spelat så jättemycket i det. Men när det är fyllt med trevliga människor som är så glada, då känns det så mycket muntrare. Men Annika, gick du just in på toaletten med din mat för att prata med din systers man? Really? Okej. Okay. Ja, alla sätter ju bra utan de dåliga. Annika behöver inte alls diska här, men jag tror att hon gör det för att hon tänker så här: jag är snäll mot min syster som antagligen förhoppningsvis låter mig sova över här. Måste man fråga om det? Det gjorde vi inte hemma hos pojkarna. Oj, vad ont om sängar de har. Men ja, ja, det får väl lösa sig på något sätt. Alla kanske inte ens går och lägger sig. Annika kommer ju säkert vara uppe hela dagen. Eller hela natten, menar jag. Frågan är om hon kommer vara kvar än tills hon ska gå och lägga sig. Jag menar, hon är inte ens trött. Oh, wow. Flörtade just Corey med Annika? Hallå, du är gift? Okay, now I'm standing by myself, talking to myself. That's chaos theory. Om ni har sett Jurassic Park lika många gånger som mig, så vet ni precis vem som säger så när. Ja, sen ställer man ju naturligtvis sin tallrik på golvet. Du får diska den också, Annika, sen. Så, okej. Okay. Hon är inte riktigt klädd för det där. Men... vänta, det är måndag, klockan är 9 på kvällen. Frågan är om inte Annika skulle ta och sova lite nu ändå, fast hon inte är trött. Nej, vad vill hon göra? Hon vill bro-hug someone, yes. Hon vill start a club gathering, jaha, men det passar väl bra ihop. Start gathering? Okej, stay here. Ja. Varför inte? Club gatherings can only be held at venues and residences owned by Brogirl members. Ja, men varför frågade du mig då? Det var precis som här om veckan när vi skulle äta middag eller lunch på en restaurang och de frågade ifall vi ville äta ute eller inne, och sen när vi hade väl bestämt oss för att vi ville äta ute, då fanns det inga platser. Så då fick vi sitta inne. Så då tänkte jag, varför frågar du för? Men ja, ja. Gather at Södertorgets café. Annika gör så här små blixtvisiter, men hon fick käka i alla fall. Jag tror att eftersom vi inte har sovit där, så tror jag att reglerna säger, de här reglerna som jag kör med, som jag inte har skrivit ner någonstans. Men reglerna säger nog att vi får komma tillbaka och sova där om vi vill. Om vi inte träffar någon förstås som vi vill bli kompis med som sover hos, det får vi ju se helt enkelt. Men det finns backup plan här. Och sen tänkte jag så här, aha, och sen så måste man flytta sig från att sova. Eller ja, sen så tänkte jag så här. Ja, reglerna säger tydligen då att man efter att ha sovit någonstans där man inte är tillsammans med någon måste sova någon annanstans. Och hur länge då kan man tänka sig? Får man komma tillbaka dagen efter? Nej, får man inte. Det får man göra kanske nästa vecka eller så där. För att ja, man får inte sova för ofta helt enkelt. Så vill man sova där igen, då får man lov att bli tillsammans med någon. Vilken min du har, Annika. Du ser helt bedrövad ut. Gå och skaffa en drink kanske. Men hon vill bro-hugga någon. Bro-hug. Sådär. Om hon blir glad och så vill hon make a friend naturligtvis. Vem är det här då? Alonso. Alonso, Alonso. Finns det ens en bar här? Eller, jag vet inte riktigt. Alltså, det här med att Annika är alkoholist, det är ju en mod som jag tankat hem. Och det är ju så att om de dricker så blir de glada igen. Men jag vet inte riktigt hur specifikt det är vad man får dricka. Så frågan är om for here, om man kan ta typ en kaffe. Ja, just det, jag skulle ju fixa med pengar. Så var det. Nu har vi hållit på och åkt jättemycket. Två gånger har vi åkt. Och sen måste jag hjälpa till här. Nu ska vi se. Sims. Punkt. Modify. Understreck. Funds. Minus 20 för att hon har rest två gånger. Funkade inte. Så. Och sen får vi också. Blir det så här eller? Ja, det blir det.
För då har hon tagit 20 av familjen. Och då får vi minska med 20 här, så blir det 50 kvar. 58. Så. Men i fortsättningen, sen så tror jag att jag hellre säljer någonting precis när hon köper det. Så, och typ spelet får behålla växeln på något sätt. Oj! Vad intressant hon såg ut. Vilken cool person. Cheerful introduction. Men shit, vad spännande hon såg ut. Kaylin Nadeau. Nadeau? Va? Alltså, har hon genererats i spelet helt och hållet? Alltså, jag tycker så här. Jag var irriterad i trean. För att jag tyckte att simmar inte såg så annorlunda ut. Efter ett tag så tyckte jag att alla såg likadana ut, typ. Men i fyran så tycker jag verkligen inte det. Verkligen inte. Jag tycker att det dyker upp såna här personer som man bara, wow, vem är du? Så jag måste säga att jag verkligen gillar fyran. Så, men ska vi... Jaha, nu är jag Annika glad, men hon vill ändå ha det där kaffet. Of course. Ooh, nu får man ju gå in där borta. Jag tror att jag gjorde ett klubbrum där borta. Och att just Brogirls. Jag vet inte riktigt, varför heter de Brogirls ifall vi har... där har vi dem. Ifall vi har killar med. Ja, vem vet? Vi kanske skulle ta... Kan man döpa om det? Nej, det kan man nog inte göra. Nej, det är bara ledaren som kan göra såklart. Men här kan man ju se att man måste vara bro och man måste vara teen eller young adult. Och sen när man blir adult får man inte vara med längre. What? Why? Oh, ja. Om vi blir ledare för gruppen kan vi ändra på det. Wow, nu är det skitigt här. Det skiter jag i. Så. Aha. Apologize to Vidde. Det vill jag göra minsann. Jaha, okej. Okay. Jag tror Annika har lite dåligt samvete för att det gick så dåligt med Vidde. Verkar det som. Okej. Okay. Vidde vet ju Annika vart hon bor. Så att vi kan ju åka dit. Men jag vet inte om Annika är bra vän med någon där. Och då är det ingen som bjuder in henne direkt. Just nu så vill hon också få en kompis. Vem är det här? Pepino. Jag tror att det är någon släkting. Methinks. Oj, nu blir hon confident. Ah, jag ska skriva på den där tavlan. Vad köpte hon för någonting? Hon köpte... Nu ska vi se. Jag tror minsann att det var en sån här. Det var säkert. 6 simoleons. Och då tar vi bort 6. Då blir det 352 simoleon kvar. Alltså det känns lite onödigt. Det är så mycket. Det gick så lätt att få tag på det där. Och sen är det så här, alltså jag håller på bara, Annika är hungrig och måste åka till ställen för att äta. Hon har ju massor med frukt och grönsaker där som hon kan käka. Men, where's the fun? Liksom. Hej Pepino! Det här är våran kusin, ja. Alltså, det är inte lätt att hålla reda på alla kusiner och allting. Oh. Hej Josh! Propos crazy scheme. Ja, undrar vad hon tänker föreslå. Dag. Nej, vad ska du gå? Alltså jag vill bli kompis. Va? No. Jaha, nej. Hon gick hem. Vad heter hon? Kaylin. Kaylin gick hem. Så hon var så... Ja. De såg så intressant ut. Jag ville bli kompis med henne. Men vad sa jag? Hon vill bli kompis med någon. Varför inte den här snubben? Alltså... wow! Alltså du kan ju inte bara pussa någon. Ursäkta. Ta det lugnt. Men jag tror så här, Annika, hon bara... Här är en blå snubbe, här är en annan blå snubbe. Hon kanske gillar blåa snubbar. Jag menar... Alla har sin egen stil. Eller liksom sin egen typ som de gillar. Hon vill use a bold pickup line on someone. Ja, varför inte den här snubben? Why not? Bold pickup line. Se om det funkar. Vem vet?
Va? Vem blev hon kompis med? Jag blev så här förvirrad, för så här, nu fick hon ju en vän, stod det. Men vem var det då? Who knows? Jaha, han verkar ju gilla det här. Men det var han bor då? Alonso Petersson. Så varför kan man inte se var folk bor? Talk about grilled cheese. Det är bra. Och medan dessa två turturduvor står och pratar om grillad ost på bröd, tror jag, så väntar vi tålmodigt på nästa avsnitt där Annika fortsätter fundera ut vad hon ska använda all den här tiden till nu när hon inte har några tider att passa. Hon kan ju göra vad som helst, har ni tänkt på det? Så vi ses nästa gång. Ha det så bra så länge. Hej då!